Ålands hälso- och sjukvård, ÅHS, ger vård till hela den åländska befolkningen. Det kostar att gå till ÅHS för att få vård. Om man har bokat tid måste man gå, eller så ska man avboka i god tid, för annars måste man betala en avgift. Alla som jobbar på ÅHS har tystnadsplikt. Det betyder att de inte får lämna ut information om dig om du inte har godkänt det. Det här gäller till exempel uppgifter om vilken sjukdom du har, vilken behandling du får eller om din privata situation. Om någon får akut ont i bröstet, svåra andningsbesvär, skallskador, svår akut huvudvärk, benbrott eller förlorar medvetande, då ska man ringa 112. Alarmcentralen kan skicka ut en ambulans eller en helikopter ifall det behövs. Om du är dålig på svenska så kan alarmcentralen använda tolk. Om du mår psykiskt dåligt kan du kontakta sjukvårdsupplysningen på telefonnumret 018 538 500 så hjälper de dig vidare. ÅHS-vården består av två delar. Primärvård och specialsjukvård. Till primärvården hör hälsocentraler, hälso- och sjukvårdsmottagningar och hemsjukvården. Om du är akut sjuk ska du antingen ringa 112 eller själv ta dig till akutmottagningen på sjukhuset i Mariehamn som har öppet dygnet runt. Om tillståndet inte är akut kan du kontakta hälsocentralen i Mariehamn eller i Gårdby. Till specialsjukvården kommer du efter att du har fått en remiss från primärvården. Specialsjukvården omfattar specialistmottagningar och vårdavdelningar. Efter en operation får patientens familj och vänner komma på besök. Tandvården har verksamhet i Mariehamn och i Godby. Vid tandvårdskliniken erbjuder ÅHS tandvård för barn och ungdomar upp till 28 år samt för patientgrupper som är prioriterade av medicinska och sociala skäl. Tandvården är gratis för alla under 19. Alla skolbarn kallas till tandvården och då ordnar skolan transporten. Mödrarådgivning, barnrådgivning och skolhälsovård är också gratis. Mera information finns på www.ahs.ax.